Och vad är de? Jag kör med en sån här effektdosa här då. Så att man får väldigt fin rymdklang. Den heter Boss Reverb RV6 heter den där då. Man får så fin rymdklang här liksom. Har du beställt på vad är de med? Och god fortsättning på det nya året 2022. Ha det bäst, ha det bäst, ha det bäst. Hej, hej.